är det vinterkänsla i luften, hörni. Och idag ska jag röka en älgstek med enris i den här härliga ugnen. Och till det så kommer jag servera en krämig rotfruktsgratäng från gårdens egna råvaror här idag. Gratinerad most. Och till det kommer jag göra en härligt mustig rödvinsås och ett örtsmör. Nu kör vi igång.